Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Batman The Video Game. Vi ska fortsätta där vi avslutade i förra avsnittet och det kommer skurkar på löpande band. Mr. Freeze kommer förmodligen finnas här inne i snögubben. Jag vet inte, men rackars cool snögubbe, jag gillar den faktiskt, ser väldigt skräckinjagande ut. Här har vi grejer som vi ska förstöra, det ser vem som helst. Mr. Freeze, han håller på med massa dumheter och vi måste ta och hjälpa den här staden, för det finns ingen annan som kan göra detta än Butt Robin. Snälla, sluta störa mig. Det här är någonting nytt. Jag tror aldrig att jag tidigare i något spel har blivit avbruten när man har byggt saker. Det känns nytt. Robin, han fick... det var en magnetic suit. Nice. Men, och där ska vi ha Riddler. Jag vill ju ha Demolition Suit här. Finns det någonting annat här så kul? Där, någonting där bakom. Det ser ut som att den saknar en motor. Men det ser ut som att det är någon sån här Power Suit-handtag jag skulle behöva. Där har vi motorn. Eller framsidan på bilen. Nu kan jag köra den här, va? Vad kan jag köra på här då? Nice. Klart. Där hade vi grejer. Där hade vi också grejer. Nice. Vad ska vi bygga av detta då? Kan jag köra på den här då? Nej. Robin, nu får du ta och hjälpa till här. Vi ska ta och bygga ihop någonting. Någonting intressant antar jag. Vad kan detta bli? Någon form av blåsgrej. Det är en kanon. Är det en snökanon? Nej, det blåser upp en ballong. What? Okej, okay. Då har vi förstört dem där. Det är kanske det som är grejen, att jag ska förstöra dem. Det är lugnt. Då ska jag ta och fixa dem här också. Den där vill jag förstöra. Fast den kan jag kan inte förstöra den än. Jag måste ha Demolition Suit. Jag tänkte, varför bygger han inte för? Men han var, jag vet inte, han var för långt ifrån. Eller så var han inte riktigt för långt ifrån. Han var bara... Wow, vad det kommer busar. Det blir färre och färre busar för varje spel som man spelar. Nej, den där, vi måste bygga upp den också. Jag tror att vi måste förstöra den här. Innan vi tar den här så ska vi ta den här. Okej. Men hur tar jag mig dit upp då? Förmodligen genom att förstöra saker här. Eller? Nej. Här då? Nej. Jag tar mig inte dit upp. Nej, det gör jag inte. Men Robin, vad ska du ha din magnetic suit till? Det har inte varit någonting hittills på banan för att använda den. What's the dealio? Vad är dealen? Smäck! Jesus vad han flög! Butt, nu får du hoppa här. Då ska vi ta och plutta bort den där. Så. Dra spaken här. Inte dra spaken. Titta, där har vi någonting. Vi ska förstöra den. Jag får inte köra in med bilen. Jag är med. Där ska vi ha den. Om vi drar in här, vad händer då? Då vart glassen gul. All right, vi ska ändra färg på de här. Den här ska vara röd. Där är fel. Så, ändrar vi till den. Så, den är röd. Den här ska vara blå. Så där, jag fixar det. Noise. The butt. Jag får ta de här eskimoerna. Eller de frysta skurkarna. Inte eskimoer. Frysta skurkar. Men jag är lite nyfiken på hur ska jag... Vad ska jag använda det här till? Kan det vara så att man ska använda den här? Jag kör den hit. Och så hoppar Butt upp på den här. Kan det vara en grej? Kanske inte en grej. Så.
Butt blev överkörd. Jag ställer mig här. Nej! Vet du vad? Eller kan jag... Nej, jag kan inte attackera den heller. Då måste jag ha en annan karaktär. Varför jag inte får flytta på den där, det är jättekonstigt. Det måste finnas någon... Ja, ah, okej, det kanske ska vara någon grej där borta. Ja, ah, strunt sagt samma. Jag har ändå helt fel karaktär för det här. Jag kan inte lösa det. Vi går vidare. Och... Nej. Den där kan jag inte heller ta. Jag måste ha någon som har superhopp. Vi går in här. Mr. Freeze. Det kan vara så att jag får... Här får jag en bat-platta. Och jag får... Ah... Får jag... Nej, vad får jag för direkt? Jag får... Glide suit! Nice. Men du, om jag får glide suit... Då borde jag kunna hoppa här. Jupp. Men jag tar mig inte upp ändå. Oh my god! Jag tar mig ändå inte upp. Jesus Christ. Ja, då struntar jag i det. Jag ska ha en annan karaktär dit. Vi struntar det där. Vi flyttar på den där. Jag sänker den. Det är nice. Tack för det. Och så... Hej! Ska vi ta och bygga här så Robin kommer. Jag gillar hur Batman bara liksom så här... La bort honom. Jag lägger bort dig. Kom inte hit och... Snacka goja. Jag pratar inte gojspråk. Den ska vi... Nej. Jo, jag kunde... Nej! Batarangen flög en väldigt märklig väg. Coolt. Så, en trappa. Vi kan inte ta oss igenom där. Den här kan förstöra. Lite pengar, tack. Alltså, det är inte fel med pengarna. Nu får du hänga här. Du får stå på den. Robin står på den. Är det en jätteglass? Det verkar vara jätteglass. Kan man hänga tag i den där? Nej, det kan man inte göra. Whoops. Jag höll på att glida. Då hade man kanske glidit utanför. Slippery slope! Butt. Oh my god. Han fastnade. Butt fastnade i vinkelvolten. Då känns det ju som att det inte är så här superbalanserat det här spelet. Det kan vara lätt att fastna i saker och ting. Men det gör ingenting. Det här blir bra ändå. Mycket, mycket bra. Får jag hoppa till andra sidan? Hur kan jag hoppa till andra sidan? Sluta skjuta mig. Jag har tid med det. Det gick jättebra att hoppa till andra sidan. Aha. Hallå där! Vad vill han ha? Vad var det för skylt? Var det en glass eller? Vill han ha en glass? Han vill ha hjärtan! Han vill bara ha en vän. Han har ingen kompis där. Jag vill bara ha ett hjärta. Så, då vi går vidare. Vi struntar honom. Jit! Och här kan vi bara hoppa ner. Jag kan glida till honom här. Först tar vi pengarna, sen tar vi buset. Det är så butt jobbar. Väldigt viktigt. Ah! Ta, smaka den här. Nej. Jag ville göra en special där, men det fick jag inte göra. Det är taskigt. Jag kan ta mig upp där om jag vill. Kan jag hoppa hit? Yep. Score multiplier. Okej, fick jag det nu? Eller står det? Okej. Vart ska jag kasta då? På vad? Nej! Varför sa den score multiplier därför? Det var lite weird. Okej. Okay. Här ska Robin hämta någonting. Klonk, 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 klonk. Väldigt, väldigt märkligt. Det stod score multiplier när jag... Hur går det för dig, Robin? På riktigt? Går det bra, eller? Det ser väldigt osäkert och ostadigt ut när han spatserar den. Men alltså jättekonstigt att det står score multiplier när man hoppar till den där plattformen. Och det fanns ju ingenting att liksom kasta någon battle rank på. Det fanns ingenting att göra. Kan ni bygga ihop någonting här? Bygger ihop en låda? Eller? Du kan putta på saker.
App. Den där ska jag ha. Den är viktig. Mycket viktig. Så där. Fick vi prylar. Right. Då fick jag en trappa. Nej, ett transportband. Står det fortfarande score multiplier när man ställer sig här? Ja. Varför då? Varför då? Jättekonstigt. Mycket, mycket märkligt. Kom nu, Robin. Ska man kunna... Alltså, jag tar mig ändå inte dit. Jag förstår inte. Jag förstår inte vad grejen är. Varför säger den score multiplier när det är där? Är det för att ska det finnas... Ska det typ vara som en röd kloss som finns i närheten? Men oftast röda klossar köper man ju. Man får dem inte bara. Eller man hittar dem och sen så köper man dem. Mycket märkligt. Men det visar sig säkert. Det kommer säkert att visa sig. Kanske få någon ny dräkt här. Jag ska börja toppa. Vi ser ju alla. Ska vi hämta Robin kanske? Det ska vi göra. Den där ska vi ta och pumpa på. Kanske dubbelhoppa på den. Eftersom att den var så stor. Nu hämtar vi Robin. Robin. För guds skull. Var på den där. Nej, ska jag med batkraft hämta tillbaka honom? Så var det faktiskt. All right. Nej. Gud, nej. Lägg av. Kom igen nu. Ah, han ska gå dit och ställa sig på den där. Jag förstår. Så då kan jag gå härifrån. Och så kan jag gå upp här. Nice. Jag ska ta mig... Okej, jag ska se. Jag ska hoppa längst där bak. Ska ta mig hela vägen dit. Och jag ska ta mig dit in. För det verkar vara någon som håller på och har kul. Whoops. Whoops. Whoops, Daisy. Whoops, Daisy. Det där var inte jag beredd på. Nej, men sluta flyga, butt! Vad är problemet? Han är så otroligt taggad på att visa sina skills. Så han struntar i att han inte behöver använda dem. Vi åker ner här. Oh! Lite surfing. Vad är detta? Är det en kanon? Japp, det är det. Sjukt nice. Sjukt nice! Den får butta. Jag drar den där. Så. Jag vet inte riktigt varför jag skulle vilja ta mig tillbaka. Så, fryser den. Fryser den. Kan jag frysa de andra? Nej. Kanske ska frysa glassen. Så. Frys den. Frys den. Nu kommer de här. Kom igen, Robin. Robin! Smäck. Nej! Oh my god. Låt en butt visa hur det går till. Jag kommer inte få 100% på pengarna den här gången, tror jag. Nu satsar jag i och för sig inte på det. Så. Butt, du får hänga där nu. Butt. Butt. Fel. Okej. Vad är problemet? Aha. Ah, den kunde åka så pass långt. Okej. Det där hade jag inte förväntat mig. Stå på den. Och vad händer då? Ingenting. Jag ska putta den här. Förstör den röret eller? Japp. Då blir det en läcka. Då blir det en läcka. Då kan jag ta min... Nej! Nu missade ju allting som var till vänster. Kom igen, Mr. Freeze. Jag hade inte förväntat mig att man skulle gå vidare när man hoppade dit. Vad har vi här då? Ja, det är fortfarande magnetic suit. Okej. Okay. Det var ju lite surt. Okej. Okay. När du har blivit fryst till is så kan du bara... Här ska vi ta och bygga ihop någonting. Nej, det ska vi inte göra. Är det mer grejer jag ska förstöra? Ta mig upp där någonstans. Jag vet att när jag är fryst till is så kan jag inte... Är du lugn och fin nu, Mr. Freeze? Lugn och fin. Det är Robin som jag måste ta.
Så, Robin, kom igen. Batman får ta det lite kallt. Ta det kallt, Batman. Nähä. Okej. Okay. Då måste jag frysa. Jag måste frysa den på något vis. Men varför får jag inte bygga de här för? Det här är jättekonstigt. Kanske måste börja med den här. Men den här är inte heller fixad. Jag kan inte kasta på den. Okej, vi kanske måste fightas lite mer med Mr. Freeze, antar jag. Jep, det var vi tvungna att göra. Vad ska han frysa nu då? Ah, nu kan jag använda de här. Så, ta Big Butt. Big Butt? Gud, vad lite pengar jag har fixat. Helt otroligt. Bort med den. Truss. Scram. Han klarar sig. Han går tillbaka för mer. Han är fortfarande hungrig. På en knogmacka. Hoppar vi på den här. Hoppar vi igen. Hoppa igen. Hoppa igen. Så, förstördes den. Vad får jag då? Ingenting att bygga med. Nej. Ska ta och ge Mr. Freeze en liten knäpp på näsan. Wow. Rubbutt, han åker på stryk. Nu har jag fastnat i vinkelvolt. Jag tar mig inte därifrån. What? Vad är du? Smäck. Snälla, vänt där. Tack så mycket för det. Men du, Mr. Freeze, han var verkligen på hugget. Okej, det är någonting annat. Det är någonting annat som ska göras här. Eller så är det bara att fortsätta slå på honom. Gud, vad jag förlorar pengar på det här. Det är helt orimligt. Sådär, nu. Man slår på honom hur mycket som helst, men han förlorar ändå ingen liv. Där har vi plattorna. Okej, Robin. Din grej. Gör din grej. Dunk, dunk, dunk. Så, drar vi den. Vad får vi då? Ah, liten vagn. Det fixar Butt. Efter dessa busar. Nej. Innan bygga eller kommer han bli... Ah, han blev avbruten. Batman är inte tillräckligt snabb. Men Batman, han ska vara en superbuilder. Vad är det här? Så. Väldigt viktigt att ha de här... Oh my god. Det kommer ju... Oh my god, det kommer gå många snubbar som helst. Det tar aldrig stopp. Kom igen. Bort. De här busarna påminner ju om Captain Cold lite grann faktiskt. Kanske Captain Cold som är klonad. Om och om och om igen. Så, plutt, plutt. Drar vi där. Jag fixar den. Så ta Butt och fixa det här. Butt får ju ta och göra det här. Det är hans grej liksom. Kom hinna bygga ihop den här innan det kommer nya fiender. Jo, men nu var han snabb. Nu var han snabb. Jag tänkte att nu ska jag ta och visa. Det var någon som sa att jag inte var en superbuilder. Då måste jag visa vad jag går för. All right, han håller på att koka ihop någonting. Märkligt, Druppe. Nu är det slut. Rakt i huvudet, Mr. Freeze. Det borde vara som att ge honom en bonus, tänker jag. Nej, vet du vad? Inte hålla på och slå mig här inte. Ta bort busarna först. Det kommer väldigt mycket busar. Robin, du får ta och underhålla honom. Så, tar vi Butt. Ta och snika bakom. Nej. Vi kör samma taktik igen. Robin, så ta Butt. Var ska han fly nu då? Ja, ah, Riddler. Nej, men kitten under fötterna. My god. Vad är det där? En rosa elefant? Nej, men Robin, kom igen. Oh my god, Robin. Då har de hämtat något det är den här frys... fryskanon. Ännu mer mysterier i Riddlers låda. Kom...
fick han tillbaka Matt the Dragon som har varit på ett eget äventyr. Sjukt märkligt. Sjukt märkligt. Level complete. Free play unlocked. Nice. Och vi har fått en till suit. Glide suit. Och magnet suit. Inte magnetic, utan magnet suit. Det är inte många suits. Superhero. Nej, vad fick jag? 50%. 46%. Jag dog ju otroligt många gånger. Så att det är klart att jag inte fick 100%. Galet. Stud total. Det struntar vi. Vi hoppar vidare. Nu är jag ju... Jag är lite nyfiken. Continue story eller Batcave. Vi går in i Batcave och kollar lite grann vad som finns där. Vad finns i Batcave? Och hur tar man sig till storyn? Det ska vi ta reda på. Dun, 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 dun. Nice. Kan jag köra den här? Det kan jag göra. Det kan jag göra. Ah, okej. Okay. Man tar den för att ta sig... you can bank on Batman. An icy reception. Two-Face Chase. Okej, okay, då ska vi jaga Two-Face i nästa del. Då vet jag... Då kan vi bara... Efter varje avklarad bana hoppar vi tillbaka hit. Då blir det lättare att göra saker. Och vad händer om man tar sig till den här? Vad händer då? Åh! There she goes again. What? Det är någon annan bana. Ha! Power Crazed Penguin. Episod 2. The Riddler's Revenge. Episod 2. Power Crazed Penguin. Nice, nice. Och vad har vi här då? Episod 3. The Joker's Return. Nej, vad coolt. Vad spännande. Vad håller du på med, Bat? Hämta mig en mackattack. Oh my god. Why? Det måste finnas någonting annat här man kan göra. Om vi går hit. Kära Alfred. Jag vill ha en macka. Okej, okay, här har vi alla minikits. Jag har ju inte fixat så mycket minikits. Här har vi mer pengar. Strunt i dem. Det är ändå ganska många troféer man ska kunna hitta. Det ser definitivt ut som att man ska kunna gå in bakom den. Kanske man låser upp någonting där. Vad vet jag. Vad är detta? Ingenting. Någonting ska det vara där. Ja, då har vi tittat på det. Det kanske öppnar sig där när man har kommit lite längre i spelet. Det är inte omöjligt. Inte omöjligt. Men nice! Då är det så här att då ska vi helt enkelt fortsätta jaga Two-Face. Men här har jag inte varit. Vad finns här? Okej. Okay. Åker upp till ovan. Där fanns det pengar. Massvis med pengar. Det här var coolt. Vad är detta? Är det fuskstationen? Suit upgrades. What? Vad är det här? Ah, suit upgrade. Okej, okay, ska det vara... Inte röda klossar. Story clips, enter code, extras. Silhuetter, beep, beep, tjänstelsen, ice drink, disguise, extra toggle. Okej. Okay. Characters, jag har inte fått några characters. Hur många kan man... Ah, det är en massa fordon också. Ingen aning om hur många karaktärer det kan vara. Ah, ja. Data. Vet ni vad det var? Aha! Åh, här får man ju lite såhär lite backstory till saker och ting. Coolt! Det kanske man ska ta och läsa vid tillfälle. Åh, här kan vi byta suit. Om jag tar och byter här. Då får jag... Ah, då ändrar jag en till. Okej, okay. Då är det så här. Då vill jag ha Robins magnet suit. För att få massa pengar. Magnet suit, säger jag. Yep. Let's go. Jag gillar hur de så här hänger en liten stund i luften. Innan de går vidare. Innan de fortsätter. Det ser lite coolt ut. Riktigt så här... Vad heter det? Superhero pose.
Visst var det en lila? Jajamensan, det var det. Sjukt nice. Sjukt är nice. Kan ju inte ta den där när jag har sett den. En lila peng, det är liksom, det går inte det att inte ta den. Complete chapter... Aha! Okej, okay. Så någonting nytt. Så när jag har... Spännande. Kan jag flytta på den här? Vad händer om jag ställer mig på den här? Hur tar jag mig dit bort? Det vet jag inte. Visst är det inte det? Oh my god, Robin. Det är inte du som styr. Det är Butt som styr. Ja, men då har vi kikat Batcave. Det var ju trevligt. Då ska vi ta och helt enkelt i nästa del ta och fortsätta med äventyret. Vi ska ta och... vad heter den? Two-Face Chase. Eller Chase Two-Face. Ja, någonting med Two-Face i alla fall. Det kommer bli awesome. Så missa inte det. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Jag som pappan. Hejdå!